fortet. Och här finns skatten. Fortets skatt finns i 18 skattkister bevakade av tigrar. Nycklarna till de här skattkisterna finns i 18 celler. Och det är alltså er uppgift att ta er in i cellen och lösa den utmaningen som finns där för att på så sätt vinna en nyckel. Men allting sker under begränsad tid. Och den som inte hinner lösa uppgiften och blir kvar i cellen blir dess fånge. Man kan friköpa en kamrat genom att betala med en nyckel. Men då får man också mindre nycklar. För några år sedan så hette det då att det var ont om bra dansare. Men nu på de senaste åren så har det kommit fram ett gäng med skitbra dansare och brudar som dansar. Och som fixar sjunga, de fixar allting. Och Annika Metze, hon är en av dem. Men sen hon är nog värsting på att plocka stålar, det har du inte sett. Ja, det här är... Vad var det hette nu då? Jerka! För ett par år sedan så var det ont om bra sångare. Men ja, gillar hundar och dra en liten trall ibland så här. Ja. Ja, det här förstår ni, det är Lena Trulsson, även kallad Trullan. Värmlands flicka, tidigare polis och Europamästarinna i bodybuilding. Och hon har en kropp alldeles utmärkt lämpad för att plocka mycket pengar idag. Det är hon van vid. Får jag hoppas. Och detta är då Ulf Bengtsson. Han är värmlänning, han är för detta kroppsbyggare och han är idag framgångsrik affärsman. Han gillar köttbullar med lingon. Ja. Ja, det här är Stefan Svensson och han är våran dykare. Det förstår man lätt när man ser hans kroppskonstitution. Det mest hedrande man kan säga om Stefan är att han kommer från Södertälje, söder om Stockholm. Ja, och det här är för mangen och honom har ju tänkt att sätta i tornet. För han har hittills inte lyckats svara på en enda gåta. Så vi får se hur han inte blir. Om ni är i behov av nycklar så kan ni också vädja till oraklet. Han sitter uppe i tornet. Den som kan rätt lösa hans gåtor vinner också nya nycklar till laget. Glöm inte en sak bara, att när ni väl stiger in i fortet så är ni fortets våld. Det vill säga ni ger upp er frihet. Så ni måste inte bara vinna skatten utan också nyckeln tillbaka till friheten. Jag ska be att få hälsa denna oförvägna hop äventyrare välkomna till fortet. Detta är... Jerry's Boy Crusher! Yeah! Yeah, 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 yeah! Yeah, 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 yeah! Yeah, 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 yeah! Är det klart? Det är fullständigt klart. Jag behöver nästan ingen närmare presentation, men för formalitetens skull så vill jag ändå att ni skriver in er i gästboken, vilket samtidigt innebär att ni accepterar att jag låser in er här ett tag. Jerry Williams, varsågod. Skulle man kunna få fråga om det mera exakta ärendet hit? Ja, det är väl mest för att röja med polarna. Ja, ja. Men det är lite stålar över så är det väl okej. Annika, och du har som motivering för att söka dig hit? Spänning, miljöombyte, ja. Kanske lite pengar. Lite pengar? Kanske. Ulf? Mm. Mm. Är det den starke mannen det här? Mm. Mm. Inte särskilt talför. Mm. Stefan? Jag ska tämja tigrarna. Ja, visst, varsågod. Sätt igång. Det har alla sagt före dig också. Lena? Har säkert något intressant ärende här inne också. Ja, det är nog mest det här. Jag har en liten dragning åt fängelsehålor och sånt där. Ja. Tycker det är väldigt spännande. Leif? Ja, jag drog ju nitlotten så jag får svara på frågorna då. Men mest är jag väl här för guldets skull, skulle man kunna säga. Mm. Det är inte helt ovanligt. Varsågod och träd in. Tackar. Sådär, ja. Et vous? Ça vous plaît? L'équipe? Ouais.
Oliver! När vi nu har klarat av de här formaliteterna så vill jag gärna hälsa er ytterligare välkomna in till själva fortet. Ni har naturligtvis redan anat en hel del av de utmaningar som väntar på er här. Ni har ju utmanat fortet själva. Den allra första utmaningen som ni måste svara upp emot, den är på det intellektuella planet. Har vi någon intellektuell? Vinstlott. Vinstlott. Här kommer den intellektuelle Leif. Du ska visa att ni är värdiga de mera fysiska utmaningarna som följer efteråt. Du följer med Alain här. Och med mig. Ja. S'il vous plaît. Okej. Här har ni också själva symbolen för det som ni ska leta efter här, förutom pengarna naturligtvis. Det här är nyckeln ut. Den kommer jag att placera någonstans inne i skattkammaren. Och skattkammaren, som ni kanske redan vet, bevakas då utav ett antal tvärandiga kronofogdar som jag har städslat just för den här uppgiften. Så där inne finns även skattkistorna. Nycklarna är spridda runt om i fortet och de ska ni söka och vinna. Nycklarna går också till låsen till skattkammaren som Passepartout här visar. Alltså, ni har inte så mycket tid från och med det att vi sätter igång spelet. Då gäller det att lubba på. Kort sagt. Om ni är beredda så tycker jag att vi kan börja lubba. Är ni beredda? Yes. Ja, jag är beredd. Alla är beredda, kort sagt. Då så. Passepartout. On y va. S'il vous plaît. Då vänder vi oss med förväntan upp till tornet. Var hälsad, mästare. Det här är en riktig intelligent man. Han kan svara på alla gåtor. Jag överlämnar honom i din vård. Lycka till. Tack. Unge man, ge mig svaret på denna eviga fråga. Vilken gata är den högsta i världen, Alain? Oj. I våran värld så borde det väl vara Vintergatan. Det är rätt. Du har förtjänat denna nyckel. Tackar. Jag har nyckeln! Ni kan gå! Det verkar som om det här lagets intellektuella kraft håller vad han lovar. Ni har första nyckeln, ni har tillträde till utmaningarna i fortet. Vi följer Passepartout. Första utmaningen för dagens äventyrare reserverar vi för en kvinna. Ibland säger vi nämligen damerna först på det här stället. Vi gör det idag. En av damerna, logiskt tänkande och systematik, ingen dum egenskap. Jerry, vad säger du som känner dina damer? Det blir Lena. Det blir Lena. Hon är logisk och systematisk och inte rädd att få skurgumsknä. Nej, det har jag redan. Alltså, det har du redan. Ja, alltså, det. Det är okej, ser du. Varsågod. Träd in. Tänk nu. Hörnerna! Hörnerna? De måste fram! Hörnerna måste fram! Ja, ja, nu har de fattat galoppen. Just det, ja. Det är svårt! Det är svårt! Just det, bra! Du är på G, Lena! Hur långt är det kvar? Nej, det har inte ens gått hälften. Är det lugnt? Det är lugnt, ta det lugnt, va? Systematiskt. Fan, det här går galet. Håll ett öga på tidvattnet bara, så ordnar det sig säkert. Nu ska vi se. Systematik. Och ett visst lugn. Lugnt, fint sådär, ja. Två var klara. Ja, du hinner. Ta det lugnt, va? Lugnt, fint. Kom igen, kullan. Hon har fortfarande tid kvar. Alright. Där kommer den tredje. Bra, nu gäller det. Lugnt, fint. Nu gäller det. Nu gäller det. Tiden rinner. Kom igen, Lena. När vattnet är slut stänger jag dörren, det vet ni. Nu
Nu gäller det. Några sekunder kvar. Det ser dåligt ut. Lena, kom ut! Skit i! Hon är färdig. Hon har nyckeln. Hon kommer. Mina vänner. Studera. Jag vill bara be er studera tidvattnet. Där åkte den sista droppen. Jerry, vi kan fortsätta direkt till nästa utmaning. Det var inte långt. Det här är en utmaning som vi reserverar för en man. Ja, styrka är väl inte det allra väsentligaste, men en viss snabbhet. Uthållighet kanske är bättre uttryckt. Även jag gör det själv. Jerry gör det själv. Okej. Lagkaptenen in. Go. Tiden går. Oj. Den hänger på kroken. Utanför fönstret hänger någonting på kroken. Och det gäller att ta sig dit ut. In i buren, Jerry. Han är inne i buren och han har fattat hur det går till. Det är bra. Snabbare, kör hårt. Kom igen. Det är bra. Kör så. Kom igen. Han har tvinnat upp garnnys framför den här mannen, tror jag. Kom igen, Jerry. Den hänger på kroken. Vilken sammanbit. Vilken look. Han har gått om tid än så länge. Kom igen. Mera. Han kommer. Han närmar sig. Kom igen. Nu är han nästan framme. Frågan är om han inte kan nå nyckeln nu. Han är långt ute. Han tittar bakåt. Han har fattat galoppen, han vänder sig om. Nu sträcker han sig efter nyckeln. Tillbaks på samma sätt och så järnet! Nu gäller det. Oj, den sitter fast! Samma väg, järnet och järnet! Andra hållet nu. Han ska inte stanna kvar där ute. Kom igen! Tiden rinner. Måste gå fortare, kom igen! Oj. Kom igen nu! Hets hjälper inte. Nu hjälper bara lugn och snabbhet. 30 sekunder kvar. Har han det? Och tiden går. Han kommer inte ut där, gör han det? Han kan inte köra snabbare ändå. Kom igen, Jerry! Nu gäller det. Snabbt springer. 20 sekunder kvar. Släng nu! Kom igen! 20 sekunder. 10 sekunder kvar! Jerry! Han har lite tid. Jerry! Är han snart framme? Jerry! Det är på håret. Ska han hinna? Kom igen! 2-1-0! Grinden, dörren, låset är låst. Dörren är stängd. Tyvärr, mina vänner, er lagkapten. Laget har fått sin lagkapten inlåst. Här säger de redan att ni ska ut honom. Jerry ska ut. Det kostar en nyckel. Det vet ni. Okej, ni är beredda på det? Okej, tjur. Liberé, Jerry. Det kostar en nyckel. Jerry. Oh my god. Okej. Ni har fortfarande en nyckel kvar. Här finns en möjlighet, Jerry. Ni har ett R här på dörren. Det betyder att ni återigen kan vända er upp till er man i vakttornet och söka räddning, det vill säga rädda hem en nyckel till. Genom att svara på en fråga. Det kliver vi. Det tar ni? Ja. Okej. Var vi har simmare? Alltså, Jerrys lag väljer att ta en gåta. Unge man. Ge mig svaret på denna eviga fråga. En löjtnant vid fortet var gift 5 gånger.